tillbaka för V4-spel. Vädret som sagt fortsatt inte med oss. Det är inte riktigt någon grillkväll det här. Det blir bara för bra luft under grillen, måste jag säga. Ja, men precis det. Vi ska fortsätta lite grann där vi slutade. Vi har ju pratat mycket om V5. Nu kör vi V4 och då börjar vi alltså i V5:ans sista avdelning. Den har vi pratat lite grann om och där vill du spika. Kör du spik igen i V4:ans första avdelning när det kommer till 10 Opalis? Ja, nu har ni hunnit med att vara ute och värmt också. Det såg fortsatt tilltalande ut och jag vidhåller att det här är en mycket god seger kanske. Jag ser inga sträckar direkt i första avdelningen på nummer 10 Opalis. Spännande, spännande. Då kör vi vidare. Avdelning 2, det handlar om kallblod. Inte så många till antalet, men det kanske kan finnas lite kvalitet bakom. Ja, det är ju bra hästar överlag så att säga. Men det, samtidigt så är det ett väldigt öppet lopp. Det är flera som man har sett här som ser bra ut av framtiden för sig. Men det som jag tycker ser mest tilltalande ut är det i varje fall nummer 7, Brännebrav, som jag tycker har bra kapacitet, men inte helt pålitlig. Han sträcker jag första hand, men sen är nummer 1, Svartina LG. Det är också en häst som kvalade på ett bra sätt och såg bra ut. Nummer 5, Douglas BS. Mycket galopper, mestadels oftast bort sig, men ändå så att säga visar viss kapacitet. Jag tycker faktiskt att det är synd att plocka bort någon av de 7 hästarna, så jag tar med hela gänget. Helgarderar hela andra avdelningen. Vi har inte så många hästar med tredje avdelningen heller. Tänker du likadant där? Nej, vi ska vara lite kortare där så att säga. Och det tycker jag faktiskt att nummer 7 Norma Hållery som är den som sticker ut har ju visat bra kapacitet. Har tävlat i tuffare gäng tidigare och det här är en passande uppgift för han. Jag nöjer mig med den tillsammans med nummer 2 Hugo Gräsö som jag tycker också har visat viss kapacitet. De här två hästarna kommer i första hand och jag sträcker bägge. Ett lås i avdelning 3 och då ska vi knyta ihop påsen med lopp nummer 10 V4-4. Ingen tvekan om att jag tycker att det som har bäst kapacitet och den som normalt sett så att säga hemför det här loppet, det är nummer 10 Star Track. Men samtidigt ska vi veta att den här damen inte är direkt pålitlig och galopprisken finns alltid där. Den brukar faktiskt ha viss förmåga att sköta sig bäst ifrån omöjliga lägen och det här är väl kanske ett sådant. Så därför är det den som är min första sträck. Men nummer 11 Vincent Dana är lika given på kupongen samt jag tycker också att vi kan se upp med nummer 6 Nya Bingi. Nya Bingi var det. Jag tappade nästan ordföljden här. Nya Bingi heter den som sagt. Har vissa fin kapacitet och gör det bra för de mesta. De här 3 kommer i första hand. 6, 10, 11. Och spiken då om vi ska summera V4. Står det fast vid det här inledningsvis då? Med 10 Opalis. Den kör vi med mig i första avdelningen i form av nummer 10 Opalis, ja. Och då ska vi hitta en liten skräll då på de här 4 loppen. Skrällen är ju egentligen, den kommer naturligtvis då i andra avdelningen där vi har tagit hela gänget. Men jag tycker en häst som såg bra ut i värmningen och som har viss kapacitet också. Det är nummer 4 Väschinge Vessla som gör det rätt så bra. Men som sagt, jag tycker ändå inte att det är någonting att luta sig mot så sträcka alla 7 i den avdelningen. Då önskar vi såklart stort lycka till på V4 och ni såklart som är kvar på V5. Stort lycka till!